Elbow trap T. Factor is theorem är konjugat regeln. Okej, okay. Så det vet ni redan vad vi ska göra. Konjugat regeln redan. Så det är A. Har vi 4 i upphöjt till 2 minus. Då blir det. Nej. Ja, det var fel. Fel siffra som jag tittade på. Undrar väl varför det var. X upphöjt till 2 ska det vara. Så tar jag 49. Så har vi X upphöjt till 2. Så tar jag med 7 upphöjt till 2. Och då är vi klara. X minus 7. X plus 7. Många har det standard att de skriver X plus 7 först. Men det har ingen betydelse alls. Så. X minus 7 först är det ingen betydelse. Eller X plus 7 först. B. 12. Nej. Varför säger jag fel hela tiden nu? B. 30. 1 minus X upphöjt till 2. Det är samma sak som 1 upphöjt till 2 minus X upphöjt till 2. Där är vi klara med den också. 1 plus X. 1 minus x, som jag har gjort här nu då. Det är ingen betydelse. C. 16. A upphöjt till 2 minus 25. Så 16 är 4 upphöjt till 2. A upphöjt till 2 minus 5 upphöjt till 2. Så har vi 4a plus 5. 4a minus 5. Plocka bara de siffrorna som är utan kvadrering då, om man säger så. Och sen gör ni plus och minus. D. Var är D? 34a upphöjt till 2 minus 4b upphöjt till 2. Det finns två saker ni kan göra här. Antingen ni gör så här, 2 upphöjt till 2. A upphöjt till 2 minus 2 upphöjt till 2. B upphöjt till 2. Så det går bra redan. Så 2a plus 2b. Sen 2a minus 2b. Därför de har sagt att vi ska använda konjugatregeln. Men ni kan göra även så här. Ser ni att det finns 4 på båda? Så vi har 4. A upphöjt till 2 minus B upphöjt till 2. Så vi har 4. A plus B. A minus B. Vi skulle föredra den här. Men vi ska titta vad säger facit. 11.30. Ja, det första som jag gjorde. De säger så. Därför de har gett instruktion att ni ska använda konjugatregeln. Men om det finns ingen instruktion, jag tycker att det här är bästa sättet att faktorisera. Okej. Okay.